Varför säger ni inte det rakt ut istället för att gömma er bakom brandskyddsföreskrifter som ni vet att det här huset aldrig kommer att kunna uppfylla? Jag ska vara helt ärlig mot er, Colliander. Det ni står för och det ni representerar, det får mig att må illa. Det är jag glad för. Och det är inte bara min djup personliga uppfattning. Utan den delar jag med mina socialdemokratiska partikamrater och mina borgerliga kollegor. Ja, det är klart ni gör. Så ni kan ordna precis så många nödutgångar ni vill här inne. För jag kommer personligen se till att det här stället slår igen. För gott. Vi hittar ut själva. Adjö. Bra. Hej. Ja. Lena Lindblom. Jag skulle vilja spela här. Förlåt. Det är jättetrevligt att träffas, Lena, men vi får nog ta det en annan gång. Jag har tyvärr inte tid just nu. Ja, men jag kommer i alla fall inte gå härifrån för jag får spela en sång. Det är bra.